Välkommen hit Kalle. Tack snälla. Kul att du är här. Det är väldigt kul att vara här. Jag är ju så van att sitta i terapeutmottagningar, så det här är en helt annan miljö. Ja, men för nu mig. är jag din terapeut. Ja, kanske. vad härligt. Eller någonting. Ja, lägger mig i divanen. Exakt. Och jag tänkte vi skulle på ett lustfyllt sätt då snacka om relationer. Underbart. För du är ju lite av en relationsexpert, skulle man kunna säga. Ja, jag har fått den titeln numera. Det är en tung titel att bära. Exakt. Så att man ska kunna allt. Men det är ju, relationer är ju det mest fascinerande jag vet. Så jag älskar ju att prata om det. Ja, och relationer är ju liksom en så himla stor del av samhället och våra liv. Mm. Ja, så forskar vi på hälsa så är ju relationer alltid i topp. Det är ju en så superviktig faktor för att vi ska ens överleva. Det har man ju kunnat se, nu blir jag forskningsstönt på en gång här, välkomna. Att det är så här barn som har blivit uppvuxna på barnhem till exempel, som inte haft någon kontakt med andra, vare sig barn eller vuxna, de blir ju sjuka. Ja. Och de har ju till och med avlidit för att den här mänskliga kontakten lyser med sin frånvaro. Och det visar ju om något hur viktigt det är med närhet, intimitet, emotionell kontakt, spegling, kommunikation. Alltså det är ju livsavgörande. Och jag tänker så här, för jag hade i förra avsnittet, då snackade jag med Tina Wahlroth på Kontakta angående egentligen kundservice. Ja. Och det är också en form av relationer, Absolut. affärsrelationer. Verkligen. För relationer är ju både då relationen intimt, kanske det man tänker på först. Du har ju titeln sexolog också, vilket vi kanske dubbelklickar på lite senare. Det kan vi göra. Men annars är det ju så att säga genom liksom datingbiten, hur man träffas, hur man utvecklar relationer. Du har det på det privata planet, du har liksom på det affärsmässiga planet. Verkligen så. Jobbar du i företagskontext också med relationsbygge? Jo, men det gör jag, men inte liksom med det avseendet att jag går och liksom, vad ska man kalla det för? Jag handleder ju en hel del, men det är ju liksom mer företag som jobbar med hälsa på lite olika sätt, som har liksom barnmorskor, terapeuter och liknande som anställda. Men inte inom, nu har jag tappat ordet, näringslivet på det sättet, men har ju förstås gjort lite olika gigs där också. Hur man liksom kan ha hållbara relationer också på jobbet. För det är ju, precis som din fråga indikerar, så är det ju oftast att vi tänker relationer, liksom romantiska relationer till en partner, men vi är ju i relation hela tiden. Vi går ju också i relation med dem vi ringer till kundtjänst. Sen kanske det blir liksom kort och lite ytlig, och maktobalansen är påtaglig i den relationen, men det är fortfarande en relation, och den behöver man ju också öva på. 100%. Och jag tänker att det finns så himla mycket kring relationer. Så jag har ju lite tankar, men vi får se vart samtalet tar vägen i den här lilla farkosten som är mitt kontor. Yes. Men jag tänker liksom just om vi har det privata, vi har företagsbiten. På företagsbiten har du ju liksom, alltså det är samma kundresa om man så vill. När du först liksom på något sätt träffar en person. Sen har du liksom själva datingfasen, man kan kalla det kanske säljfasen då, i en affärsrelation. Ja. Och sen har du liksom kundvård, eller liksom att maintaina och utveckla en relation. Om vi dubbelklickar på, jag vet inte, vad vill du börja någonstans? Nej, men alltså, själva relationsbyggandet, det tycker jag ju är otroligt spännande. Just där, vad är det som gör att vi vill inleda någon form av relation, och på våra arbeten har vi ju inte riktigt samma val, utan där är ju chefen någonstans bestämt vilka som ska jobba där eller inte. Om man inte är ett kompisgäng som går ihop, men de har ju ändå liksom valt på ett annat sätt. Så jag menar, att inleda relationer och hur man väljer det är ju väldigt spännande. Vad är det som gör att det är liksom, nu är det dig jag ska gå och bli bästis med på jobbet, liksom, att vi pratar om work husband och work wife till exempel, liksom, att det också är superviktiga relationer. Men vad är det som gör att man väljer en kollega före någon annan? Och just det här, vad heter det på svenska? Nu är inte jag så bra på franska, men man pratar ju, vad heter det? Je ne sais quoi, alltså just det här, the X-factor, det här, vad säger man på svenska? Det finns inte ens ett sånt begrepp. Men det finns, nu pratar man ju om så här sångare och liknande, men jag tänker att det finns väl också i relation till vilka relationer vi väljer. Hen har it på något sätt då, Hen har it. Ja. Och så på alla mina arbetsplatser i alla fall, jag har alltid haft någon som jag klickar extra mycket med och som blir min personkemi då. Ja, men verkligen. Och det är ju ännu mer spännande, för det har man ju inte kunnat forska supermycket på i den bemärkelsen. Så här, vet man vad det är? Utan man har ju liksom många faktorer snarare som påverkar vem man går i relation med eller inte. Och det där är ju lite intressant, för det är precis som du säger, i en arbetskontext med arbetskollegor eller jobbkollegor, så kan det ju vara så att helt plötsligt så bara, här är din nya arbetskamrat.
Ja. Som du sa, det kanske man inte riktigt... jag kan ju säga att på vår arbetsplats så brukar vi ha en LIA-period, en praktikperiod. Ja. Så att man lär känna personen och sen gemensamt får man fatta ett beslut. Så att jag tycker den onboardingen är rätt bra. Jag heter det i allmänna offentliga sektorn. Provanställning, ish. Ja, nästan inte. Mer praktik. Mer praktik, Ja. okej. Ja. Men provanställning, absolut. Det är ju en annan variant. Men jag tänker på... Du märker att jag har 0 kollegor, det är bara jag i mitt företag. Så Ja, jag har men ju vad fan. gött på så sätt. Då är du entreprenör också, passar in i den här kontexten. Ja. Men jag tänkte just kring, du är ju känd kanske för den breda populasen från Gift vid första ögonkastet också. Ja, det tror jag. Och det är ju Eller liksom... nej, tror. Ja, det är jag. Ja, men det är klart, det är liksom, det var ju din språngbräda ut i någon typ av Offentlighet. personlig branding kanske. Ish. Jo, men det tror jag. I alla fall, alltså jag var ju medial innan jag var med i Gift första ögonkastet. Jag svarade på supermycket frågor om relationer och sexualitet i olika medier. Fast då var det liksom inte i den typen av bit av media. Nej. Utan då var det så här Nyhetsmorgon, Fråga doktorn, Aktuellt. Det var liksom mer den mediala Just rummet. Och nu har jag ju liksom blivit inbjuden på andra ställen. Ja, men du är ju bredare nu. Ja, det skulle jag säga. Ja, men vi ska inte snacka om dig för mycket. Vi ska snacka om relationer. Men lite kanske på det, om det också. Men det jag tänkte bara är liksom att det är samma kontext där. Att då försöker ju ni då som experter på vissa kriterier skapa en personkemi baserat på XYZ-variabler ju. På något jag tror sätt, inte vi liksom, nu är jag inte med i programmet längre, jag har ju tackat nej att fortsätta, men under de 5 säsonger jag har varit med i programmet, och jag vill bara betona, det florerar så mycket rykten om att jag är i konflikt med Sveriges Television eller produktionsbolaget, det är därför jag har slutat, så är det inte. Jag är fortfarande jättegoda vänner med allihopa, utan jag vill bara göra annat. På tal om entreprenörskap så har man ju liksom lyxen att säga ja och nej och kanske, vilket är väldigt skönt. Men vi försöker liksom inte skapa, för jag tänker att det är också en kritik programmet har fått, att vi tvingar deltagarna att liksom gå in i en relation de inte vill vara i. Så är det inte. Samtycke är ju liksom A och O för en relation. Finns inte det, ja men då finns ingen relation. Men vi kan ju däremot garantera att vi gör vårt bästa för deltagarna, och att det har ju varit personer som vi bara säger, nej men de här kommer inte palla trycket och vara med i tv. Vi har en skitbra matchning, men den här personen kommer inte må bra, och då kan de inte vara med. Men det är klart, vi har ju alla vi experter, det är klart vi vill att det ska gå bra. Alltså vi sumpar i våra karriärer annars, om vi ska se till att det skulle vara så dåligt som möjligt. Då... Ja, men det är ju en väldigt speciell situation också med kamerateam rätt upp i ansiktet. Absolut, och det måste vi ha med i beräkningen. Annars hade det varit fruktansvärt oetiskt. Hur ser det ut statistiskt sett liksom, om du tittar tillbaka? Nu ska jag vet inte, vi kanske inte ska prata så mycket om just det här programmet, men nu är vi där. Ja, vi skulle ju gå på lust. Ja, vi går på lust. Är de fortfarande gifta, alltså merparten, eller hur ser alltså man brukar statistiken ut? säga, alltså det var ju ett annat produktionsbolag, eller produktionssätt kanske man snarare ska säga, fram till, det har ju gått just nu håller ju 11:e säsongen på, det som kallas för vinterskrud, och jag är ju inte med. Men jag tror att det var fram till säsong 4 måste det vara, så var det liksom eller var det till och med 3, skitsamma. De första säsongerna i alla fall, så var det ett sätt att producera som inte blev bra. Och i de formerna så skulle jag aldrig varit med faktiskt. Och det säger ju produktionsbolaget själva, att så här, det här var inte bra. Okay. Och det var ju då man började utvärdera på ett helt annat sätt och också åtgärda på ett helt annat sätt. Vilket, vad var det som inte var bra? Med deltagaromsorgen var nästan till icke-existerande. Blev det liksom mobbing-tv på något sätt, eller? Jag ska erkänna att jag såg inte de första säsongerna. Okay. Men jag har en vän som var med i en av de första säsongerna som ju har verkligen berättat om att det inte var bra, som jag inte känner igen hur vi jobbar idag. Utan det var ju snarare kanske att man inte hade lagt lika stor vikt i matchningen, utan typ såhär, det här går nog. Okay. Men vi knådar ju degen i lång tid innan liksom produktionen sätter igång. Nu har jag glömt bort din fråga. Ja, det var nog ingen viktig fråga då. Ja, men summan av kardemumman i alla fall är ju att så här, det är inte så, delvis är matchning svårt, och det sticker ju ingen av oss under stolen med, utan det är svårt, och många tänker att matchning är lika med garanti, och det är det ju absolut inte, men jag brukar vilja säga i alla fall att vi garanterar att vi gör det bästa, som sagt. Och ibland blir det jättebra, och ibland blir det inte bra. Nu kommer jag på din fråga, du frågar hur många som var ihop. Jag tror man brukar säga från säsong 5, från säsong 4, så det var då de ändrade produktionssättet, så håller i snitt ett par per säsong. Så då är det liksom en
Och det är 5 par ungefär, eller? Eller fler? Fram till och med säsong 7 så var det 3 par. Och sen 8 och framåt så har det varit 4 par. Just det. Det finns säsong 9 så var det ju 2 par som har hållit över tid. Båda de paren har barn idag. Och sen har det varit ungefär 1 par per säsong som har hållit över tid. Så det är ju ändå en framgång. Om man nu säger att framgång är att relationen håller. Jag är ju inte främmande för skilsmässa och separationer. Jag tycker att det är superbra att vi har den möjligheten att få göra det. Framförallt då i det här konceptet. Annars hade det varit tortyr. Men jag tänker att, eller då brukar man ju säga då, någonstans mellan 33, alltså någonstans runt 33% håller. Och om man jämför med studier på Tinder, som ju är en dating-app för de som söker relation, där är ju liksom framgång, alltså relationer som håller över tid, där ligger på 3-5%. Så om vi Tinder 3-5%, gift första ögonkastet Sverige 33%, så har vi ju en ganska bra rate på så sätt. Om alla då hade den förmånen att ha liksom ett gäng med experter som hjälper till. Ja. Men apropå det, liksom, hur många The One finns det per person då? Ingen. Det där tycker jag är en jättebra fråga och som jag brinner starkt för. Jag har ju försökt leta efter forskning som skulle stärka att vi har en själsfrände och hittar ju absolut inte ett jävla dugg. Det där är bara liksom någonting Disney har lurat i oss. Att vi tänker oss att vi ska ha en person som vi ska vara med för alltid. Och där hade ju liksom Samantha i Sex and the City helt rätt, om du minns någon gång, om du har sett serien för övrigt, eller ni som lyssnar. Hon säger så här, men man ska sluta och leta efter the one, utan leta efter the one right now. Och det, hon säger något annat på engelska, men skitsamma. Och jag tänker att det är rimligt, alltså just för att vi förändras ju. Vi är inte samma personer som när vi gick på gymnasiet när vi är 65 sen, och det ska vi vara otroligt tacksamma för, att vi också utvecklas. Och på så sätt ändras också våra relationella behov och krav. Men jag tänkte att man också kan åldras med varandra och förändras tillsammans på positiva och negativa sätt. Ja, och där har du ju liksom 2 aspekter av det myntet. Dels den här långsiktiga relationen, hur man får den att hålla, för att som du säger, man utvecklas ju på olika sätt. Man liksom, och man bör ju inte vara liksom 100% linjerad kanske exakt i sina intressen heller, för då blir man ju de här med matchande träningsoveraller liksom. Ja, och det kan jag för sig tycka är ganska gulligt, men det är min egna preferens. Men jag tycker att det då snarare just handlar om att om man gör det utan att tänka efter, så finns det också en risk med det. Att man liksom blir så pass ingeggad med en annan person att man knappt vet var man själv börjar och slutar, och det kan ju vara farligt. Ja, men då kan man kanske tappa lite gnista där också. Det tror jag absolut man kan. Det blir liksom, jag menar, om man pratar, då är vi lite mer till sexologin, så pratar man ju ofta om erotisk spänning till exempel. Och är man exakt likadan som sin partner, ja men då kan man väl lika bra liksom onanera själv utan att det tar tid. Det kan man för sig också njuta av i en tvåsamhet. Men jag tänker att det är så viktigt fortfarande att liksom vara sann mot sig själv, för relationen till sig själv, det är ju den som jag klyschigt nog brukar säga många gånger per dag, är ju den längsta relationen man har, och den måste man vårda. Och det hade jag också skrivit upp i mina anteckningar, just för det finns ju många olika typer av relationer som vi var inne på. Verkligen. Och relationen till sig själv är ju kanske lite nyckeln för att få också fungerande relationer på de andras dagar i veckan. Liksom, alla dagar i veckan. Liksom. Och det är vi ganska dåliga på, för vi lever gärna för vår partner och anpassar oss lite för mycket ibland. Men jag tänker också de som lyssnar som kanske inte har en partner och är ute i antingen i datingvärlden eller liksom innan datingvärlden, eller att man inte ens, man kanske har prövat datingvärlden och tycker att det här var värdelöst. Ja, men datingvärlden, nu är det ett tag sedan jag var där, men jag har ju massa klienter och väldigt många nära vänner som är där, och det verkar ju, och också träffats då hur många som helst i samband med gift första gången, som bara så här, det går för fort. Det är liksom det som är den gemensamma nämnaren, det går för fort. Alltså att man snabbt liksom ska veta, nu vet jag inte på Tinder, höger eller vänster, swipa ja eller nej. På liksom andra appar, att man snabbt ska gå in på vad man liksom vill nästa steg. Man bara säger, men vi har precis börjat etablera den här relationen via text. Och för vissa är det ju superhälsosamt att liksom skriva ett litet tag för att liksom känna lite, eller visst träffas men sen då träffas igen och så här. Men att man så snabbt ska bestämma sig. Och då är ju liksom risken att man gör väldigt grunda analyser. Och man säger, men vi pratade ju om dina skor här innan, att du tycker att de är obekväma, men du köpte de här skorna i ett annat syfte som jag förstod dig på. Ja, alltså jag tyckte de var coola, men jag får skavsår av dem, så att jag har dem bara som innetofflor nu, kan man säga. Jag tyckte i och för sig de var väldigt coola. Men det var ett dåligt exempel som du och jag är överens om att de var coola skor. Men jag har ju träffat personer som bara säger, nej men han hade fel skor på sig. Det var fel märke, eller så här, det var fel skor för säsongen, och då är det liksom tack och adjö.
Och att det skulle vara en dealbreaker vilka skor någon har, tänker jag snarare liksom är en rädsla från den då som avvisar, för att tänk om. Ja, men är det liksom att vi är indoktrinerade med liksom det här, alltså sen Facebook och sociala medier, det här snabba nya, nej det här var inte intressant, jag scrollar vidare. Jo, eller är det liksom, alltså, för det har ju med långsiktigheten att göra. Absolut. För ingen är ju perfekt. Nej, tack och lov. Alltså för fan vad tråkig värld vi skulle ha då. Vi skulle ju, kanske du och jag som entreprenör också vara arbetslösa. Men jag tänker att det... Jo, men absolut att sociala medier kanske har en roll i det, men jag tror inte att det har hela förklaringsmodellen i varför vi vill att det ska gå snabbt. Vi människor är dumma i huvudet på så sätt att vi just vill att det ska gå så snabbt. Och det är för att vi, tror jag då, så det här är min gissning, vi också är så rädda för obehag och ovisshet. Att vi inte riktigt vet. Om du och jag skulle gå på en dejt och så vet vi inte riktigt vad är det vi vill och inte vill. Och så ska jag försöka lära känna dig och vice versa. Och så bara, det är lite ovisst här, för jag vet ju inte om du jobbar så mycket och så jobbar jag också så här mycket. Och så börjar man liksom leta felen för att kunna avlägsna sig, och också rädsla för att men du kanske kommer på att du inte vill vara med mig, och då är det lättare att jag går först. Ja, för att skydda sina egna känslor lite. Precis så. Och om det inte blir som jag önskar. Och så tänker man att man vill att det ska gå som man önskar mycket, mycket snabbare än vad det är. Men relationer kräver ju arbete hela tiden. Vad är din egna längsta relation som du har haft? Den jag är i nu. Vi närmar oss 18 år. Okej. Så det, och det har ju inte varit en dans på rosor, och är inte. För det... man kan ibland så här, eller jag får, och min man Erik då, vi får ibland reaktioner på så här, att vi är så här gulliga för att vi har hållit ihop så länge, som att tiden på en relation är det mest avgörande, och det håller jag inte med om. Alltså vi har haft diverse väldigt allvarliga kriser, och det tycker jag att man ska prata mer om, och också vi som jobbar med relationer, alltså vi kämpar också. Det är inte som att man får ett vaccin bara för att jag har fått min legitimation som psykoterapeut, eller har ett pangbra sexliv jämt bara för att jag har en auktorisation som sexolog, utan det här, jag är fortfarande människa, och det påverkar ju oss också. Det var en tes till en frågeställning jag hade just, att du som då är relationsexpert, betyder det då att du har perfekta relationer hela tiden, eller är att du är en relationsexpert en konsekvens av alla dåliga relationer du har haft innan? Det var första gången jag fick den frågan, den är ju jättesmart. Nej, men jag tänker att alla vi som jobbar med relationer, det är klart, delvis har vi ju ett intresse för det. Men det är klart att man har, under alla mina studier, klart jag har tänkt på relationer till mina föräldrar, min relation till mina far- och morföräldrar, mina vänner. Det är klart att man liksom har sin egen historik som någon form av referens. För det är så vi människor jobbar jämt ju. Och då tänker jag väl kanske i olika projekt du jobbar med, nu vet jag inte i detalj exakt vad ni gör, men att, så här, att man också tänker, vad skulle jag tycka var attraktivt att kolla på eller vara en del av eller lyssna till och så. När du gör den här podden, liksom, när du gjort ditt förarbete när jag kommer hit eller dina andra gäster, så men vad vill jag veta? Och då är det klart att man har sig själv som referenspunkt. Jag brukar också säga att jag som psykoterapeut kanske vet mer än jag och mina kollegor då, inte bara jag som individ, kanske vet lite tidigare när man ska söka en tredje part i form av parterapi till exempel. Och det har jag och Erik gått i flera omgångar. Och det är delvis för att vi båda tycker att det är spännande, men också för att vi som alla människor hamnar i dåliga mönster ibland. Det är ju inget konstigt. Mänskligt snarare. Men du hjälper andra med den typen av parterapi också, eller hur? Jajamän. Så att det är lite som frisörer, de kan inte klippa sig själva. Man måste få en kollega som hjälper till. Ja, men man behöver ett annat perspektiv. Det är ju därför man går till någon som mig eller en frisör. För att man just behöver ett annat perspektiv. Hur ser det ut liksom, från den här sidan, bakifrån och uppifrån. Ja, det är svårt att se hur det ser ut i nacken. Ja. Den är svår att klippa. Ja, det går ju säkert med speglar och grejer, men det är inte jag tillräckligt händer för att förstå. Men jag tänker att det i relationer är ju samma sak, eftersom man har sig själv närmast. Nu är jag ju stark förespråkare som sagt att man ska vårda relationer till sig själv. Men sen när den relationen är i relation till någon annan, så kan det behövas en tredje part för att se så här, men ni har hamnat i det här, och liksom se, och det är ju vi drillade i när man läser till psykoterapeut, att så här, se bådas perspektiv, eller om de är flera relationer med för den delen, men se flera perspektiv samtidigt, och att problemet är att båda har rätt. Hur söker man hjälp då, om man vill liksom bolla med det? Googlar man bara parterapi? Ja, många gör ju just så. Ja. Alltså Google är ju en superbra tjänst på så sätt att man får väldigt mycket information, och då behöver man också sålla. Det är ju svårt att hitta en terapeut just i denna djungel liksom. Jag tänkte, alltså, behöver den parterapeuten också vara kompatibel med det här paret? Absolut. Ja. Också på tal om det vi pratade om. Ja, alltså det som vi pratade om inledningsvis. Men jag går ju in i relation med båda de här människorna. Både som individer men också som par. Och det som är bra
att liksom känna till när man själv går i parterapi, det är ju att man ska känna sig sedd i alla sidor av konflikten. Och när jag ibland, och mina kollegor med, kanske ibland så här får feedback av en part, så här, men det känns som du inte hör mig, då behöver jag steppa upp som parterapeut och liksom se till att den personen också blir sedd och bekräftad. För då kanske jag har omedvetet många gånger liksom pratat mer med ena parten och då behöver jag ju kompensera för det. Men då brukar jag också tänka att när de tar upp de här sakerna, så här, det känns som de har tagit ställning till exempel, ja men då ser jag också det som en trygghetsfaktor, att de vågar ta sig emot och säga det till mig. Jag brukar också uppmuntra det tidigt i mina terapier, så är det någonting jag säger eller någonting ni tycker är konstigt, så vill jag jättegärna veta det, för jag är ju här för er. Och det är liksom en trygghet också att säga, men vet du, jag tycker inte du ser mig. Det är ju också en trygghetsgrej att kunna säga det, vilket är väldigt häftigt. Jag tänker då liksom just den här utvecklande tredjeparten i en relation. Ja. Om vi tänker oss då att det handlar om relationsutveckling, relationsvård, kanske liksom undvika missförstånd och så vidare. Är det några specifika frågeställningar man kan ta med sig som lyssnare även om man inte går till en tredje part? Ja, det kan man ju. Alltså jag tänker att lyssna på sådana här typer av samtal är också terapeutiskt. För att just vrida och vända på sina egna perspektiv. Och då, alltså en fråga är ju, som jag ofta ställer, det är ju när ett par kommer till mig första gången, så är en väldigt vanligt förekommande fråga är, hur kommer det sig att ni söker hjälp just nu? Just alltså vad är det som har skett nu eller har skett över tid som gör att ni behöver hjälp just nu? Och det är en viktig fråga på det sättet att så här, ja, men har det varit så här jättelänge? Den här problemet eller utmaningen eller önskan att utvecklas. För det är också en bra fråga för mig att ställa, just för då kan jag lite ta tempen på vart är ni just nu. Sen brukar jag ofta fråga hur det var när man möttes. Så här, vad var det som gjorde att ni blev förälskade och valde varandra, exempelvis om nu pratar romantiska relationer. När jag vänner i terapi så är det ju egentligen samma sak. Vad var det som gjorde att ni blev så tajta från början? För att lite gå tillbaka och också påminna om när det har varit bra. Eftersom väldigt många söker terapi när det är någonting som är väldigt dåligt. Eller på väg att bli dåligt. Och då är det bara att påminna sig om de positiva sidorna också. Eftersom vi har en tendens att fokusera på det negativa. Ja, men det blir ju så. Och apropå, nu är det här någon form av content i podden och du är ju medverkande i massa olika typer av content och det sägs ju liksom att du får 100 likes men du får en negativ kommentar och det är den man tar med sig. Absolut. Och det har man ju fått erfara nu när man är lite mer i offentliga ögat. Att det verkligen är så att man får, eller jag ska prata för mig själv, jag får mycket kärlek men jag får också en del hat. Och det är klart att hatet sätter sig i mig på ett annat sätt än vad kärleken gör. Och då behöver jag hitta ett sätt och lära, leva som jag lär och försöka fokusera på de positiva kommentarerna och hjärtarna snarare. Så länge du är ditt autentiska jag så får man ju stå för det. Liksom. Alla kan inte tycka om en. Nej, och ibland brukar jag känna, jag som jobbar ändå ett ganska känsligt tema för väldigt många, att när jag får starka reaktioner på typ så här, du borde inte få jobba med människor, du borde dö, så tänker jag, eller i början så tänkte jag ju förstås att ja, det kanske man borde, nej det gjorde jag väl inte, men att just att då det tog tag i mig på ett annat sätt. Idag blir jag så här, men då kanske jag nu har gjort någonting rätt. Att jag har dragit fram ett tema som får folk att reagera. Nu söker inte jag reaktioner på det sättet. Utan jag pratar utifrån min erfarenhet och vad forskningen säger. Och sen kan folk reagera illa på det. Men det är ju inte jag som säger de här sakerna, utan det är ju forskningen och de jag träffar. Men så presenterar jag, det här är också en del av vår verklighet som folk ibland inte vill se. Men apropå det här terapisamtalet där, om vi backar tillbaka. För det var ju lite någon typ av förstudie, analysarbete. Och det är ju lite som i näringslivet också. När man träffar en ny kund. Att man måste ju förstå om man ska samarbeta. Vart vill man komma och hur ser nuläget ut? Och hur ser resan framöver ut för att kunna ta oss dit vi vill? Så att det finns ju många liksom touchpoints där. Ja, absolut. Men jag tänker just kring så här relations-tv. Som är du på något magiskt sätt att få förespråka här. Vi har ju Gift vid första ögonkastet. Och sen har vi den här Love is blind. Och mina kids, jag har 3 barn, 2 döttrar. De tittar mycket på, det finns väldigt många så här relationsserier med lite... Ja, alltså det finns ju Bachelor, Bachelorette, Bonde söker fru. Ja, men exakt. Älskar inte, det finns ju jättemånga. Ja, men det känns som att det är liksom, det är en explosion av relations-tv. Är det liksom ett symptom på samtiden? Eller liksom, för det pratas ju också mycket om ensamhet och att vi är sämre på relationer. Alltså, finns det någon konsensus eller något? Nej, men jag tror att det kanske beror på att
Alltså vi lever i ett så kallat individualistiskt samhälle. Alltså det är lite, du tänker oss, alltså, och det behöver ju inte vara negativt, med att vi just vårdar vår relation väldigt mycket och glömmer bort andra. Nu säger jag vet att jag är medveten om att jag säger emot mig själv lite grann. Men det här vårdandet av den egna relationen kan ju också gå för långt. Alltså allt av livets goda kan ju bli för mycket. Och att då se, som jag i alla fall har märkt responsen när jag har varit med i relations-tv, är ju så här att man får se andra lyckas och inte lyckas. Jag vill inte säga misslyckas, utan så här, lyckas mer eller mindre. Och att man då gärna använder det för sig själv. Och då har jag en kritik till relations-tv generellt sett, inte bara Gift första ögonkastet, varit så här, men ska vi sätta privatpersoner att göra det här i tv på bästa sändningstid? Men då får vi inte heller glömma bort att deltagarna är ju där under samtycke, och också liksom, vi ska inte omyndighetsförklara människor. Sen kan man ju diskutera liksom urvalsprocessen i vissa produktioner. Nu kan ju jag bara detaljer om Gift vid första ögonkastet. Det känns väl som SVT ändå har en hyggligt, så att säga, regulatoriska krav på sig. Ja, jag vill ju tycka det, eller jag tycker det. Sen har jag inte koll på de andra, ska jag säga. Så det kan jag låta osagt. Men att jag som professionell terapeut och sexolog vill ju att det ska ske så etiskt som möjligt. Och där kan ju många säga olika saker, och då ska vi lyssna på deltagarna. Men känner vi att, eller är det så, tycker du, att den här typen av program är liksom som en reaktion på samhället på något sätt? Ja, men det tror jag absolut. Alltså vi kommer aldrig sluta vara relationella. Utan man kan, alltså hur vi skapar relationer utvidgas ju hela tiden, för att vi får fler och fler arenor och möjligheter. Alltså bara när vi fick smartphones och datingappar så blev det explosivt mycket större. När relations-tv insåg man vad det var spännande, så har det kommit jättemånga fler, och jag vet att det efterfrågas ännu fler. Så det finns, alltså det här utbud efterfrågan, det gäller ju också tv-program. Och då tänker jag att det är absolut ett resultat av våran samtid. Det är ju svårt att se det på ett annat sätt, tror jag. Och sen om det är för att man själv vill lära sig i relation, eller för att man vill se andra, det är nog båda två, tänker jag. Ja, men det finns lite olika spaningar och slutsatser man kan dra av det där. Jag menar, jag och min fru, vi tittar ju på sådana här program. Hon har ju varit en stor Bonde söker fru-person i många år, och jag har varit så här, det där är för töntigt. Det har gått hur många säsonger som helst. Ja, det är väl uppe på 57 säkert. Ja, men det är coolt. Alltså det visar ju också att det blir sådana här långkörare med samma koncept om och om igen. Det är ändå fascinerande, tycker jag. Nej, men i alla fall, hon har fått sitta och kolla på det här själv förut. För att jag tyckte sådär, det där är inget för mig. Nej. Men nu när man börjar bli lite äldre, fortfarande inte jättegammal. Men, nej, jag skulle säga det. Äldre i alla fall. Men nu kan jag tycka att det är kul att sitta där, för att hon tycker att det är trevligt. Så att vi sitter och tittar på det tillsammans. Så just relations-tv utifrån den här terapeutiska biten, och kika på relationer som ändå är äkta. Och för- och nackdelar, upp och ner, och besvikelse och hej och hå. Verkligen. Att det kan finnas någonting där som för oss som tittar närmare varandra, även om jag kanske inte tycker att programmet i sig är superkul. Liksom. Nej, och må så vara, tänker jag. Men jag tycker det är så spännande med relation. Det är kanske därför också jag har valt att jobba med det här, med både relationer och sex. Så är det liksom förmågor vi bara tar för givet kunna. Alltså att vi har ju inget annat beteende som vi bara som människor förväntas bara kunna utan erfarenhet. Vi kastar ju inte in våra barn i liksom swimmingpoolen och tänker simma. Eller ger dem en bok och säger läs. Eller sätter dem på en cykel utan stödhjul och säger cykla. Men när vi ska ligga och skapa relationer så säger vi ligg. Och så tror man att man ska kunna. Jag tycker att det är befängt. Och fel och knäppt på många sätt. Det är därför jag tjatar om de här sakerna gång på gång när jag får möjligheten. Men att det, där kan ju verkligen relations-tv hjälpa oss. Att säga, jaha, så kan man också inleda ett samtal. Jag tänker på Ida och Arvid som var med i Gift första ögonkastet för några år sedan. Det så kallade carbonara-paret, när de pratade om sex över en pastamiddag. Jag tycker det var ett så fint exempel. Sen förstod jag på en gång att det här kommer bli ramaskri, och det blev det ju. Men alltså här har vi ett supergott exempel på att samtal om sexualitet och intimitet behöver inte heller vara så jävla allvarligt. Om man tillåter det att vara lustfyllt och kul och spännande. Och kanske nervositeten ändå. Men det är inte farligt. Alltså att det värsta som kan hända är att man säger nej, det här funkar inte. Nej, då får vi hitta ett annat sätt. Klart.
Det känns som du har en tendens att slänga in sex lite här och var. Jajebus. Och det är kul. Men inte här. Nej, jag skojar. Fine, låt oss prata om sex då. Ja. Det är bara för att jag vill exemplifiera med de här sakerna också. Ja, exakt, och det är ju helt normalt. Så att, men det är väl inga konstigheter. Och du är sexolog och du har precis skrivit en bok om ämnet också. Precis, som är sexualkunskap för vuxna. Precis. Varför behövs en sån bok idag? Alltså jag har mött så många människor genom åren. Nästa år fyller min sexologiska karriär 20 år, alltså, inte dagar. Och då, alltså jag märker, jag har jobbat i kanske 15 år med samtal om det här, innan jag jobbar mycket med sexualupplysning. Men nu, jag märker att det är så många vuxna som knappt vet fram och bak på sin egen kropp, och hur de ofta ställer frågor som jag tänker liksom hade sparat dem på mycket, kanske inte lidande, men gett dem mer lust i livet då, kanske jag snarare ska säga, om de hade vetat tidigare. Så då vill jag också så här samla de vanligast förekommande frågorna och formulera det till en bok som nu är ute då, sedan några veckor tillbaka. Och den släpptes här på Bokmässan, va, typ, eller? Ja, veckan innan till och med. Ja. Just för att jag skulle kunna babbla om den på Bokmässan. Det är ju en tanke med det också. Och men, responsen har ju varit väldigt fin. Ja, det är klart. Men då blir man ju, och det är ett bra ämne, tänker så här, H1 på det här poddavsnittet, bara sex. Ja, verkligen. Så att jag menar, du får ju en clickbait-rubrik i allt du säljer här på något sätt. Ja, både ja och nej tror jag. Jag tror många blir nyfikna. Alltså det finns ju en tendens ibland när jag gästar poddar och det blir den typen av titlar, så brukar det bli ganska mycket klick på det. Men sen så blir det ju förstås, alltså det är bara att se hur min bok säljer. Nu har det bara gått några veckor då, men man ser ju absolut, den finns ju som ljudbok också. Och det är många som gärna lyssnar istället för att köpa själva boken. Ja, just det. Jag sitter där och bläddrar på tunnelbanan. Ja, och det kan jag på ett sätt också ha respekt för. Alltså man vill inte outa att man håller på att läsa en sån bok på ett sätt, eftersom vi har det samhället vi har. Men då är det ju fint att de ändå kan ha det i sina hörlurar istället. Är det du som är uppläsare? Ja, det är jag som är uppläsare. Snyggt. Jag tänkte bara just kring det du var inne på tidigare. Vilka är de vanligaste frågorna? Den absolut vanligaste frågan är på någon form av formulering av är jag normal? Just det. Det är lite som kropp och knopp då. 100%. Alltså varför jag också ville att boken skulle heta Sexualkunskap för vuxna, för min förläggare tyckte första titeln var lite torr. Men jag gillar ju den här torra brittiska humorn, så jag tänker att det fick vara det. Så jag stod fast vid det och nu har det visat sig vara en gott beslut. Men vi har en tendens och en tradition att tänka att sexualkunskap bara hör till ungdomsgruppen, vilket på ett sätt inte så konstigt, eftersom ungdomar behöver den här sexualkunskapen för att som vuxna kunna leva ut sin sexuella lust på ett sätt som passar dem bättre än vad traditionen ibland har givit oss. Men eftersom jag då med bakgrunden har träffat så många vuxna som inte har speciellt mycket sexualkunskap, för att sexualkunskapen i skolan har varit så bristfällig under flera decennier, så ville jag fylla den kunskapsluckan. Och då samlade jag liksom in under alla mina år då, som i det här yrket funderingar, och då är det väldigt mycket utifrån begreppet som normal. Är det normalt att jag är så här kåt som jag är, eller okåt som jag är? Är min penis normalt stor? Är det normalt att jag blir så här våt i underlivet när jag blir kåt? Det som kallas för lubrikation. Hela tiden så har vi liksom den här på gränsen till besattheten av att vara som alla andra. Och jag tror att det kan bero på just att vi inte har en vana av att prata om sexualitet. Och då blir vi så här stressade och nervösa och rädda för att inte vara som alla andra. Och varför måste alla vara som alla andra då? För att vi är dumma huvudet som art. Nej, men alltså evolutionärt är det ju skitsmart att vara så lika som möjligt, för då kommer vi överleva tillsammans. Men vi människor har ju liksom, vi är redan här och tyvärr då sabbar vår planet då. Men att nu har vi liksom möjlighet att vara mer olika. Ja, men jag tänker även i det här gamla jägar-samlarsamhället som man evolutionärt brukar backa tillbaka till. Yes. Så hade du ju 150-100 individer kanske. Alla var lite olika. Någon var stor och någon var liten och någon var bra på det här. Ja, precis. Men exakt. Så att, men även där fanns det ju en gruppdynamik där vissa passade ihop, och apropå personkemi som vi var inne på innan och så vidare. Men det kanske är därför då kanske jag bara ändrar tvärtom i mitt resonemang. Det här är också en viktig grej för psykoterapeuter. Det är att vi behöver liksom vara flexibla i våra resonemang. Men det kan ju också vara då att nu när vi inte behöver kompletteras på samma sätt, så blir det så ännu viktigare att vara samma. För vi är inte jägare och samlare längre. Eller är vi det?
Ja, men på något sätt. På något sätt vi går ju ner till kanske... ICA och drar hem vårt byte på något sätt. Så att vi har ju det i matkassen. Och titta på, är du gamer på något sätt? Nej, men min son är. Du har inte varit? Nej. Men jag menar de flesta tv-spelen. The Sims är väl så. Ja, men jag tänker på egentligen alla spel är ju liksom looter-shooter. Du går ut och du ska loota grejer och du ska ta med hem. Det är ju min son sitter med också. Alltså alla spel är uppbyggda enligt de mekanismerna verkligen som våra hjärnor är wired för biologiskt egentligen på något sätt. Liksom. Ja, och det är vi ju rent relationellt också. Att vi liksom vi behöver varandra och vi liksom dras till varandra för att skapa trygghet. Och det är väl det, du nämnde ju begreppet ensamhet tidigare och det har ju liksom av Världshälsoorganisationen också klassats som ett världsproblem och till och med liksom på gränsen till sjukdom. Alltså man har ju kunnat se att vi av ensamhet faktiskt blir somatiskt, alltså fysiskt sjuka. Jag tror man till och med har likställt det, nu killgissar jag lite här, men man har likställt det mer eller mindre med rökning, liksom. Långvarig rökning då, det vill säga. Ja, ensamhet och stress och så, och det är stora fall, och det är därför sådana här samtal är så viktiga också. Absolut. Men jag tänkte vi ska prata lite mer om hur man skapar en bra relation, men för de som sitter och inte har en relation och är ensamma, och apropå det här med den här perfekta ytan, och där, liksom, vi var inne på sociala medier och den bilden, men där tror jag ändå likheten med, du vet, det är många som kör duckface och det är samma filter och alla ska se ut på ett visst sätt som Bratz-dockor och bara snygga och hej och hå liksom. Och folk ser inte ut så i verkligheten heller. Nej, men det har man ju kunnat se på forskning i och för sig. Att många fattar att det liksom inte är copy-paste från sociala medier, populärkultur, pornografi etc. Men att det är klart det ändå påverkar oss till viss del. Även fast vi vet att så här, det här är ett filter, så ser vi ju ändå, men jävla snygg är. Ja, men det krävs ju inte mycket. Det är som kost och hälsa och diet och den biten. Liksom att det tar kanske 14 dagar om du gör en omställning till att börja äta nyttigt, liksom, om du har ätit onyttigt, till att du börjar säga, fan nu börjar jag må bättre. Alltså det är ändå en omställningsperiod och kroppen går igenom. Och samma är det ju med liksom, media vi konsumerar, med liksom, allting vi, alla intryck vi får. Så att sitter du bara och kollar på liksom porr eller våldsfilmer eller whatever, ja men då är det ju i det mindset, då, som du sa, vi är ju liksom simpla biologiska apor i våra hjärnor liksom. Så att där behöver man ju kanske på något sätt omställa sig. Och många som, speciellt män kanske som är ensamma, de sitter och bara konsumerar såna här konspirationsteorier eller annat liksom. Ja, det är det som kallas för incels. Inte bara, vill jag ju poängtera. Men många som just får, alltså jag brukar skilja på att vara själv och vara ensam. Där just själv ju liksom är, jag vet inte om liksom språkvetare nu som lyssnar skulle säga emot mig, men jag brukar jobba så att så här, är man själv, då har man valt det. Att så här, jag behöver vara själv nu, alltså folk som har varit egen tid. Det är ett liksom val som gör att jag kan ladda för att sen kunna vara i relation. Men att vara ensam, det är liksom inte valt. Utan man så här kämpar för att skapa ett vi, oavsett om det är liksom till en kollega, en partner, en vän etc. Men det här är inte hälsa, att vara ensam. Att vara själv kan ju vara förutsättningar. Då känner man sig utanför. Ju. Precis. Utanför flocken. Och det jag tänker också kopplat till frågan om så här, är jag normal? Det är ju fortfarande viktigt att vi ska spegla oss i varandra. Men vi ska komma ihåg att speglingen i det här avseendet är ju inte ett facit. Jag brukar tänka att vi också ska vara liksom tacksamma att vi är lika olika. Att liksom nyanserna i mänskligheten är det som också gör oss till människor. Och gud vad klyschigt. Men alltså just att det är väl det som gör livet lite mer spännande. Men det är ju en övningssak att öva på det perspektivet förstås. Ska vi fylla på kaffet kanske? Ja, gärna. Ta en liten jingle. Yes. Ja. Du är ju homosexuell. Väldigt. Jag visste inte det förrän typ häromdagen. Jaha, okej. Ja. Även om man kan ju ana det, för du har ju alltså jag får ju väldigt mycket, alltså när jag gjort Gift första ögonkastet så får jag liksom alltid 3 samma hatbrev. Att jag är för ful att vara med i tv. Att jag uppenbart är bög och att jag som bög borde inte få hjälpa heterosexuella människor. Det är liksom samma inspiration folk hatar mig för. Och det säger ju ingenting om mig. Men vad säger det om den som skickar hat? Att de behöver terapi, tänker jag. Nej, men delvis kanske att de har för mycket tid. Att så här, delvis så här, hitta mig, formulera sig, klicka på sänd och sen så här, kräva mig på svar. Vilket jag tycker är idiotiskt. Ska jag svara på så här, du är så jävla ful och borde inte få mig i tv. Vad ska jag svara? Tack. Eller skicka det här till min chef. Eller så här, jag vet inte. Ja, men jag tänker liksom en person som blir så irriterad
måste ju ha någon form av issue kring det. Så varför får du synas och inte jag? Eller jag vet inte vad... Nej, men alltså, antingen så är de väl homofober då, och det får de ju vara. Vi lever ju fortfarande i ett demokratiskt samhälle. Sen får man ju inte agera hur som helst mot de av oss som bryter mot de här normerna kring sexualitet. Är alla homofober latenta bögar? Ja, det där är ju en jättespännande fråga. Nej, jag tror inte, svaret generellt sett tror jag är nej, men jag tror att de har andra problem kring sin egen självacceptans och kanske rädsla då för, men tänk om jag skulle vara det. Just det. Så det behöver inte nödvändigtvis vara så, men jag tror att många homofober, transfober och liknande har fördomar förstås, men också en rädsla för saker de inte känner till. Och då är det lättare att liksom peka långfinger mot andra än typ så här, låt oss snacka. Precis. Ja, man vill inte väcka några latenta känslor som ligger där. För det blir för obehagligt. Ja, men då ruckar det hela identiteten då på något sätt. Ja, det tror jag. Absolut. Och jag har ju haft samtal med diverse homofober på liksom, ute på klubb och så där det blir... Jag tror att de också tänker sig, och jag tänker att det kanske är någon narcissistisk tid också, nu blir det väldigt psykologiskt här, men jag tänker att det blir narcissistiskt att de tänker att jag per automatik ska tända på dem. Men jag har, nu pratar jag bara för mig själv, men jag har sällan liksom ett tändningsmönster där jag tänder på människor som hatar mig. Det är väldigt få av oss som gör det, om man inte liksom har kanske vissa traumaresponser och sånt då, men att jag har inte den lusten att ligga med människor som hatar mig. Ja, men det känns ju rimligt på något sätt. Ja, för mig är det. Det är liksom också apropå det här jägarsamhället, liksom. Det är väl en skyddsmekanism. Liksom, det här är en person som vill döda mig. Yes, precis så. Men så är det ju med alla former av människofobier, tänker jag. Att så här, det blir... man målar upp en bild som skyddar en själv. Då är det liksom lättare att hata människor som inte då är som en själv. Eller kanske har vissa drag av sig själva som de själva inte tycker om, och så gör man någonting som kallas för projicering. Alltså jag målar upp den bilden på dig som jag inte tycker om hos mig själv, och så är det lättare att hata dig än att titta mig själv i spel. Men det känns ju som världen är ju väldigt mycket så, tyvärr. Ja, verkligen. Och framförallt nu verkar det som. Ja, speciellt nu, och många spelar ju det spelet med folk också när det kommer till påverkan. Yes. Vad kan man göra? Hur gör man världen bättre? Läsa på. Alltså, men då lägger man det ansvaret på den individen som kanske inte mentalt vill det. Absolut. Men det är deras ansvar. Jo. Jag tänker att jag har ju, alltså, och det är ju det här är ju mitt individuella ställningstagande. Att så här, när folk frågar mig saker, då har jag valt att svara. Inte för att jag liksom är någon jävla Moder Teresa-figur, utan mer för att så här, för att jag ska kunna gå och lägga mig och sova, nu har jag sömnproblem för sig, men att sova så gott som möjligt, så vill jag i alla fall kunna dra mitt strå till stacken. Att så här, om jag liksom vad jag kan förändra för en person, så är det värt något. Och det är väl det som jag också är tacksam över, den plats jag både fått och jobbat mig för i det mediala i Sverige, att jag har kunnat få göra det. Och det är ju inte bara kopplat till människofobi, utan liksom mer sexuell reproduktiv hälsa och relationshälsa och allt vad det är. Det är en ynnest. Men det ligger inte på oss, vill jag hävda i alla fall, på oss som bryter mot de här normerna att utbilda människor. Det gör det inte. Men är det ett samhällsansvar på något sätt? Absolut. Om vi tittar på Sverige som ju har varit väldigt omhändertagande, och nu har det ju blivit mer individualistiskt. Mer, liksom, individen, kapital, på ett annat sätt. Nej, jag tänker absolut att det är ett samhällsproblem att vi har. Jag kallar det för människofobi, för det är ju, människor är sällan bara homofober. Då finns det en tendens att de också typ är lite rasistiska till exempel. Och jag tänker absolut att det är ett samhällsansvar som av olika politiker tas mer eller mindre väl hand om det ansvaret. Eller de tycker väl att de gör det, men resultatet blir något annat. Intention och konsekvens behöver man ju liksom särskilja ibland. Ja, men antingen så anammar man ju att alla är olika och ser värdet i det, eller så bryter man ner det till att vi är de här och de andra har fel. Precis så. Lite grann. Och det är väl lite det som, om vi tittar på så antidemokratiska aktörer, brukar använda det till sin fördel. Men vi skulle ju prata kanske inte så djupt om politik, utan mer så att säga men alltså sexualitet och relationer är politik. Det vill jag liksom bestämt hävda. Och att det är viktigt att vi också, jag tycker det var jättebra att du gjorde, just att man så här kan se relationsskapandet också från fler perspektiv. Att det också finns de här delarna i som vi också behöver sätta ord på.
Men om vi bara stannar kvar någon sekund på politikspåret, är det någonting du tycker Sverige borde göra annorlunda, eller världen? Sverige känns väl ändå hyggligt just nu, okej, men jag vet inte om det är liksom samhällets förtjänst kanske, jag vet inte, ingen aning. Som Sverige borde göra annorlunda för liksom det här stycket med fobier för människor. Jo, men det tycker jag att de borde steppa upp ännu mer kopplat till liksom undervisning i skolorna. Det har man gjort nu i sexualitet, samtycke och relationer visserligen. Man har ju breddat hela kunskapsområdet och så, gjort det obligatoriskt på lärarutbildningar och så. Och det är ett steg. De resultaten kommer vi ju inte se förrän om några år. Men jag tänker att man behöver jobba hårdare med liksom systemiskt förtryck, alltså att just det här saker som vi bara låter hända. Alltså att du och jag, vi får ambulanssjukvård flera minuter tidigare för att vi har traditionellt kodade mansnamn. Hade du och jag hetat Lisa och Elin så hade det tagit några minuter till, och hade vi hetat Mohammed så hade det varit ännu fler minuter. Att man inom hud och alltså inom dermatologin, alltså hudsjukvård, så kan man inte så mycket om liksom hudcancrar och eksem på personer som har mörkt pigment. Man kan om ditt och mitt pigment, men inte bruna och svarta. Som ju också är rasism i liksom läkarvård. Så jag tror att vi har ett jättearbete framför oss. Men man kan ju tänka sig att det finns ändå liksom en normal förklaring till det. Att vi har ju generellt sett varit ljusare här uppe i norr. Ja, fast det här är internationellt. Det är inte bara i men Sverige. Jag tänker på kliniker i mörkaste Afrika. Bör de ju ha bättre koll på mörkhyare? Alltså den typen av det kan man ju hoppas, men där är ju liksom sjukvårdssystemet annat uppbyggt till exempel, och kunskapen måste ju också ut även där liksom personer som har mörkt pigment är. Och det tänker jag också är ett samhällsansvar, att den kunskapen kommer dit den behövs. Men det är klart att vi kan absolut ha förklaringsmodellen att så här har det inte varit förut, och därför kan man såklart begära. Men det är alltid en fördröjning i forskning och komplexa sådana typer av frågor. Och juridiken med, tänker jag. Alltså juridiken är ju en diskurs som är ganska seg, som inte alltid speglar liksom det sociala, men jag tänker att vi inte får ge oss, och att just ha den här typen av samtal är ett sätt, tänker jag. Jag tänker kring som homosexuell då, wokeism och sånt där. Det finns för mina barn, någon, när det nu var, om det var i våras, jag kommer faktiskt inte ihåg, eller om det var nu tidigare, så hade de, om det var LBTQ. Ja, i Sverige pratar vi om HBTQ. I England pratar man LGBTQ. Det är så många, och den här nya regnbågsflaggan när de har alla de här konstiga färgerna. Du ska inte få ta ansvar för det. Men jag är färgblind, så jag kan inte besvara alla färger. Men jag tycker de har förstört konceptet lite grann. För att alla färgerna ska ju vara inkluderade, och sen så bara, nej men vänta, alla är inte inkluderade. Vi vill ha in rosa, svart och brunt och ett annat mönster. Det är så här. Nej, men det där är ju något som jag undervisar väldigt mycket i. Just hur kan man ha inkluderande sjukvård eller inkluderande omsorg inom kommunala verksamheter och liknande. Men det som är med liksom inkludering, det är ju också att när vi inkluderar så kommer vi alltid exkludera, och tvärtom. Och det är det som vi behöver vara medvetna om, vi som möter andra människor. Att ju mer vi inkluderar kommer vi också exkludera andra. Det går inte att till 100% inkludera alla. Men att om vi har, vad heter det? Intentionen att i alla fall vara medveten om att vi gör det, då kommer vi vara bättre på det arbetet. Men det jag ville komma till, jag vet inte om du känner till den flaggan, den är mer populär i USA kanske. Men den gamla regnbågsflaggan, den är ändå så här, det är inte så att gul representerar en viss läggning och röd en annan, utan den är bara så här, men alla är med. Alltså nu, som jag kommer ihåg min egen queer-historia, så är varje färg också representerat av någonting som jag inte exakt nu vet, men så här, jag tror det är så här, gröna handlar om naturen. Alltså att det är mer att så här, alla oavsett sexualitet och sexuell läggning och könsidentitet är liksom en del av jorden. Ja, nej, men det är det jag tycker som kanske inte så att säga med full insyn i den rörelsen ändå tycker att men fan, de skjuter sig själv i foten när de lägger till fler färger. För precis som du säger då blir det så att säga, nej men vänta, den här marginaliserade gruppen fick inte vara med, de ska ha sin lilla färg här. Då blir det liksom så här, men den här ska representera alla olika typer av silos, istället för att den bara blir så här, alla som känner sig utanför får vara med. Vilket jag tycker är en, liksom, från mitt perspektiv, nu kanske jag får hat. Vad vet jag? Kanske, och så får jag hata för att jag säger att det är bra. Så jag menar, vi kan bli hatade ihop då i alla fall varandra. Jag tänker att det blir, alltså jag är för inkludering. Jag tänker att det som är viktigt i det här sammanhanget, det är att liksom
eller ska jag säga så här, hela utformningen av hbtq-begreppet i Sverige, alltså homo, bisexuella, transpersoner och queera, bara det får ju kritik för att så, man inkluderar 2 ganska olika delar av vår mänskliga varande. Man inkluderar sexuell läggning och sexualitet med kön och könsidentitet. Det är 2 helt olika faktorer. Och så gör man det ändå som en och samma grej. Så redan där har ju själva begreppet i sin grund en kritik. Och sen när man väljer att liksom inkludera fler och fler minoritetsgrupper kopplat till de här 2 faktorerna, ja, det är klart att det blir, vissa hävdar att det blir urvattnat exempelvis, att så här, nu är det så många grupper i den här förkortningen så att man vet inte vad som är fram eller bak. Ur mitt terapeutiska perspektiv så tänker jag kanske inte så mycket i flaggan, utan mer så här, vilket språk använder vi? Som språk är mitt primära arbetsredskap. Alltså att vi behöver ha ett språk där vi kan inkludera och ge människor ett språk som de själva identifierar sig med. Det är för mig det absolut avgörande. Att vi har ett ord för asexualitet, som jag nu inte vet då vilken färg det är i flaggan för att jag är färgblind och inte lagt märke på det. Men att, så här, att man då inte har en sexuell läggning eller dragning att leva ut sin sexualitet i relation till någon annan. Det har man ju tidigare sagt är ett traumarespons på övergrepp. Idag vet vi att det inte är så, utan människor är asexuella och det tycker jag att man ska få vara. Men också så här aromantiska, att man inte vill ha en romantisk relation med någon, men man kanske vill knulla runt. Alltså att vi har ord för att beskriva de här upplevelserna tror jag är livsavgörande, eller jag vet att det är livsavgörande för väldigt många människor. Sen om man väljer att ha det här på en flagga eller inte, det är för mig inte den viktigaste kampen. Men får jag bara liksom flika in där, för att alltså, blir det inte lite fel narrativ att man då ska klassificera så att jag är den här typen av person. Det är lite som så här ADHD-diagnos och så vidare. Ja. Visst, det kan finnas en poäng i en utredning för att man vet hur man enklare kan hjälpa en sån person kanske. Men samtidigt är det så här, vi vet ju att alla är ju olika. Ja, och apropå, det har vi fastslagit här också. Ja, exakt. Och apropå liksom, dataspel och grejer som jag var inne på innan. Men om du skapar en dataspelskaraktär, då är det så men hur mycket karisma, hur... Liksom, massa olika stats liksom. Och det genetiska lotteriet funkar ju ungefär på samma sätt fast med miljoner andra såna här olika från 1 till 100 liksom. Men menar du så här, menar du hur bra det är att vi har så mycket språk? Eller menar du med så här, identifieringen i men alltså, grupperna? Det kan ju nästan lite bli så här, men okej, bra, du är den här, du är det där. Istället för att det bara är så här, men man kan vara lite hur man vill. Ja, jag tänker att det liksom är, nu glömmer jag alltid bort utopiskt, det är när det blir jättebra, dystopiskt är jättedåligt. Jag tänker att det är utopiskt att tänka just det här, det spelar ingen roll vilka vi är, vi ska bara få vara. Kumbaya. För vi har inte det samhället, utan vi behöver ha ord för att liksom beskriva sin identitet. Men vad som är så jävla bra med det är att det också kan utvecklas så att vi kan förändras. Vår sexualitet är ju så kallat plastisk, alltså den förändras också med tiden. Vi tänder inte på samma sak som idag som när vi var 13 exempelvis, för att vi har åldrats några decennier och vi har ändrat saker. Jag har sett för mycket relations-tv. Vi har sett för mycket relations-tv. Och jag menar, det är ju också en kritik som jag brukar framföra kopplat till diagnostik, att vi ska ju också vara försiktiga med det. Sen finns det jättemånga som behöver diagnos för att få hjälp. Det är inte anti. Men att så här, ADHD som ett exempel, det är ju också så här, vi alla har ju olika drag av det. I alla fall min psykoterapeutiska skola brukar säga att vi alla har drag av ADHD, autism och liknande. Sen är det mer eller mindre framträdande för vissa och i vissa situationer. Och det är därför man har traditionellt sett varit försiktig med att sätta diagnoser på barn till exempel. För att det inte ska bli ens identitet, precis som din kritik här är. Din kritik? Jo, men det kanske det är. Ja, men i och med att man också, som du säger, utvecklas, man ändras, man lär sig nya saker och så vidare. Men jag kan se det perspektivet att det kan finnas en poäng just för att det blir enklare att diskutera, enklare att hjälpa. Men det är väl just det här att man vill inte säga, du är den här pomp. Nej. Jag menar, nu är det ju så här, jag är ju väldigt trygg i min sexualitet. Jag vet att jag men grattis, tack så mycket. I alla fall kopplat till vem jag vill ligga med. Alltså att min homosexualitet är jag supertrygg i. Men jag är också ödmjuk inför att så här, jag har ju inte träffat alla kvinnor i världen exempelvis. Jag har ingen aning om jag bara från en dag till en annan. För det har haft inte många, men en hel del klienter under åren som kom i terapi som bara så här, nu är jag i kris. Alltså en av mina väldigt, väldigt nära vänner har levt heterosexuellt hela livet. Och sen när hon det var inte kopplat till hennes födelsedag, men när hon var 50 så träffade hon en kvinna och det var så här, från en blixt från klar himmel, blev stormförälskad och jätteattraherad. Och nu lever de tillsammans. Och hon har liksom aldrig definierat sig som bisexuell eller homosexuell någonsin. Och även idag så här, jag vet inte vad jag titulerar mig som. Just nu är jag kär i den här kvinnan och älskar att ligga med henne. Och det kanske ändras om de skulle göra slut någon gång.
Who the fuck knows? Och det är väl det som är också spännande. Ja, men, och det är skrämmande samtidigt. Den här personkemin liksom. Verkligen. Och då måste man ju vara öppen för det på något sätt då. Ja, och är man inte det och får de här liksom förälskelse eller kåthetskänslorna så kan ju det bli en jävla kris alltså. Det blev det för henne också kan jag avslöja utan att säga vem det är. Men att det är klart att saker och ting sker i livet som vi inte har kontroll över. Men jag ville bara runda av Vogue-snacket lite grann med att i skolan då så fick de baka muffins. Och muffinsarna skulle ha massa olika färger, karamellfärg i sig. Yes. Och så kom de hem med dem och de var så konstigt färgade så de ville inte äta dem. Ja, det känns lite som man missade lite grann så att säga, den här inkluderande aspekten. För syftet var då för att göra olika flaggor, eller? Syftet var väl på något sätt att uppmärksamma liksom, och inkludera och liksom belysa att alla är olika och alla får tycka om dem de vill. Men liksom själva utförandet av det var att göra färgglada muffins som ingen vill äta. Ja, fattar. Ja, igen intention och konsekvens då. Intentionen var inkludering, konsekvensen blev slänga massa muffins. Ja, vi kanske stänger den dörren då. Men okej, för den personen som lyssnar som vill vara i en relation men inte är i en relation. Och vi pratade om relationen till sig själv. Har vi några liksom allmänna tips för att slänga sig ut? Ja, alltså ett tips jag vill slänga i soptunnan på en gång, det är det här att man måste älska sig själv innan man kan älska någon annan. Det stämmer inte. Utan för då får vi fan jobba länge innan vi kan vara i relation med någon annan för att alla ska älska sig själva. Men jag brukar tänka att det är bra att man i alla fall accepterar sig själv. Älskar du dig själv? Vissa dagar, inte varje dag. Idag är en ganska bra dag. Idag tycker jag om mig själv. Ja. Kanske också är för att jag har fått så bra kaffe. Men att det är viktigt att komma ihåg att självkärlek, det är liksom någonting som kommer och går. Samma sak som kärlek till en partner. Alltså jag brukar också säga så här, älskar man sin partner en gång per dag, det är fan bra nog. Hela tiden, då bränner vi ut oss. För vi måste känna massa andra saker också. Så tänk att du i alla fall ska tycka lagom om dig själv. Ja, men sen har man ju bra dagar och verkligen så. Upp och ner. Så att säga. Och det är ju samma sak med en lång relation. 100%. Och det var ju det vi pratade om förra veckan med kundservice också. Att det är så här, bara man har en förståelse för att det här är du, det här är din vision, det här är din karta och det här är min karta. Okej, vi märker att just det här ämnet kan vi inte, liksom, vi når inte ner där. Nej. Okej, då tar vi en liten paus kanske, eller pratar om något annat. Liksom. Så att, det är smart. Sen brukar jag tipsa många människor som vill träffa andra likasinnade, oavsett om det är en romantisk relation eller vänskapsrelation man är ute efter. Det är att göra saker man tycker är kul. Delvis för att man mår bättre då. Men också för att öka sannolikheten för att träffa likasinnade. Alltså, tycker du om att dreja? Gå på en drejkurs. Tycker du om att dansa? Gå ut och dansa. Eller ta en danskurs om du har de ekonomiska möjligheterna. Alltså att göra saker man tycker är kul. För då är man på något sätt sitt bättre jag. Och också utstrålar det till andra. Just det. Att vi blir liksom mer attraktiva både som eventuella partners eller vänner när vi gör saker vi trivs med. Så att man inte bara sitter där och är entitled liksom, och förbannad och sur. Nej, och är man förbannad och sur så är man ju det av en anledning. Och då tänker jag att terapi är bra skit. Eller jag vet det. Det finns hur mycket studier som helst som visar att terapi hjälper. Vad tycker du om liksom app-datingvärlden? Alltså både har den sin plats? Bra, ja, det tror jag absolut att den har med tanke på att vi har ett sånt digitaliserat samhälle. Jag tror inte att vi kommer bli av med apparna. Just nu finns det ju en liten, som jag har förstått i alla fall, liten dalande användning av datingappar för att folk tröttnat. Och jag tror att folk har tröttnat för att just det som vi pratade om tidigare, att det går för snabbt. Vi tänker att det ska gå hela tiden. Ja, men det är ju knullappar liksom, har det ju blivit lite stämplat kring. Ja, och knullappar ska vi inte heller underskatta. Nej, knulla man vill, toppen. Men det vill ju inte alla. Nej, men ibland kanske, liksom, och det är väl därför tänker jag mig liksom det här Love is blind-formatet där du sitter och diskuterar och pratar i 2 veckor innan du ens får se personen. Där man kommer liksom, för så var ju internetdating i början av internet. Då var det ju inte bildbaserat på samma sätt, utan då satt man ju liksom och chattade eller kommunicerade mer med text och ord och man hade inte liksom fixat filter och grejer på bilder och sånt där heller. Liksom. Nej, ifall man kunde Photoshop som ju fanns då ändå, men det var inte många av oss som men det var ju ändå liksom 100 gånger 100 pixlar. Liksom. Yes.
Nej, men jag tänker att för vissa passar det utmärkt och för andra gör det inte det. Och då behöver vi någonstans tänka hur vi kan dejta analogt också. Hur kan man skapa relationer som inte börjar i det digitala? Och där är vi ju inte lika, jag vet inte hur gammal du är. Men jag är 43. 43, ja, jag är nästan 40. Jag tänker att du och jag vet liksom hur det var innan. Och man kan ju liksom så här, på samma tanke som jag pratade om tidigare, som jag pratade med mina par om, hur var det när ni först träffades? Att man lite go back to basics, men hur var det innan vi hade då? Hur träffade man folk? Ja, men är du 25-30, då vet du ju inte det. Nej, men då kan man läsa. Men då får man lyssna här. Nej, man kan lyssna här. Nej, men jag tänker att så här, träffa via gemensamma kompisar är ju en klassisk grej. Att just göra saker man tycker om och träffa folk i på nya arenor, eller vad man nu ska kalla det för. Jag brukar också tipsa människor som vill träffa någon på ett annat sätt att flirta på ICA. Och då behöver det inte vara liksom den typen, eller kan det för sig vara, men att prata tjena. Jag tycker ju att det vore fint om vi kunde öppna upp lite, för nu blir vi så här rädda när folk går fram till en på ICA, och det tror jag också är ett resultat igen av det här snabba som ska vara hela tiden, att man hoppar ur det så kallade normala sättet att inleda relationer, så blir vi lite skraja för att vi inte är vana. Men det känns lite också så, folk generellt sett är väl lite räddare kanske idag. Ja. Om man tittar liksom så här på 70-talet, då kunde folk lifta. Det är inte så folk gör längre. Nej, liksom. Jag skulle inte rekommendera någon idag. Och det är ju spännande. Nej, men det är också bara man, så att säga, om man går i en skylt på en kväll eller någonting och så är det en kvinna. Och liksom, det är så här oroliga blickar, även om man ser snäll ut. Och där har man ju också kunnat se att vi i Sverige går till ett mer amerikanskt sätt att liksom rapportera nyheter exempelvis. Det är väldigt mycket skrämsel. Ja, mycket clickbait. Ja. Yes. Och det är ju också ett kapitalistiskt sätt, om vi nu ska vara politiska igen då, att, så här, att man vill ha klick för att tjäna pengar, eller klättra upp på liksom mest lästa artiklarna idag, och att det är det som nästan är det viktigare, och då är det ju ganska smart rent psykologiskt att gå på våran rädsla, för att den är vi lite kontraproduktivt nog liksom lite trygga i, vi är liksom trygga i att vara rädda, men om man då det blir, så här skulle jag säga, att rädslan då snarare liksom blir lite av ett luftslott. Det är det som bland annat har varit i det här. Så här, vet du att du dejtar en psykopat eller en person med narcissistisk personlighetsstörning. Men grejen är att de här typen av diagnostiker, de är jättesällsynta. Det kan faktiskt vara så att den du dejtar som du tror är psykopat faktiskt bara är lite dum i huvudet. Och att du behöver inte sätta en diagnos på den här människan, utan kanske bara säga tack och adjö och gå vidare till nästa. Att vi liksom skrämmer upp oss i onödan. Men jag tänker just kring de här datingprogrammen också. Så är det ju just alltså hela produktionen, det är så här, det är mycket press kanske, man är så här rädd eller nervös, eller du har inte varit på dejt på länge, och så är du lite återhållsam och vet, alltså så här. Och alla förväntas liksom vara så duktiga på något sätt. Verkligen. Istället för att bara så att säga, men låt oss se var vi landar lite grann, som den här podden, som det här samtalet. Eller hur? Och jag tycker att och då blir jag också ovisst. Alltså nu jobbar jag ju, nu är jag så drillad också, vad är det ovissa, för att jag jobbar med terapi. Jag vet ju aldrig vad som kommer hända i en session. Jag kan ha en teori, men det vet jag inte förrän klienten går. Därför är det så skönt att du och jag kommer överens om att så här, nu går vi bara på lusten vad som händer i det här samtalet. För jag tycker att det är fint. Alltså jag är ju inte en orädd person. Det är klart att jag har mina orosmoln i livet, men jag tycker att den här typen av samtal blir mer spännande när jag inte vet. Själviskt nog kanske. Men jag tror att mitt intervjuformat här på något sätt är ju baserat på mina erfarenheter när jag pratar med kunder i 20 år. Precis. Och liksom antingen så är det ett kallt samtal, man vet ingenting, men man gör någon typ av bara så, men det här är det jag tror. Yes. Eller så har man en relation som tidigare. Så det låter som liksom, terapi. Ja, men lite grann. Det är liksom, och vi paketerade ihop, alltså relationer är ju både liksom, på det privata och på affärsmässigt. Gud, ja. Men jag tänker att om vi tillåter oss själva vara lite mindre orädda, det hade varit spännande att se vad som händer där bakom. Bakom min rädsla är ju nyfikenhet. Och den försöker jag dra fram mer än min rädsla. Det kan vara svårt vissa dagar. Ja. Framförallt de dagar då man kanske inte älskar sig själv lika mycket eller har sovit som en kratta, så är det klart att det blir svårare. Inte omöjligt, men svårare. Jag sitter ju också i en lång relation med min fru, som vi har varit gifta i 13 år och varit ihop i 20 plus år. Så att det är en lång... Det hör inte till vanligheten när man är 43 och har varit tillsammans med samma person i över 20 år. Precis, så då är frågan så här, är jag en förebild i det
i den kontexten, eller har jag liksom missat hela den här konstiga nutiden? Och svaret är väl ja, nej och kanske. Alltså allt beror ju på, alltså jag tänker ibland så här hur man skriver en uppsats. Har du skrivit en uppsats någon gång? Ja, men det har väl jag gjort. Det var länge sedan. Ja, nu är det ett tag sedan. Nej, inte för mig, jag skrev en för bara 3 år sedan. Men att så här, då gör man ju ett teoretiskt, när man skriver en uppsats så gör man ju ett syfte och så skriver man frågeställningar, hur ska jag uppfylla uppsatsens syfte? Och så tolkar man det utifrån en teori. Och om teorin här är så här, ju längre relation desto bättre människa är du, så är det klart att då är du superlycklig, och jag med då. Ja, visst. Det är för att vi har så långa relationer som ändå är relativt unga. Men om teorin snarare är att liksom få förverkliga sig själv på eget initiativ utan anpassning, ja men då är vi misslyckade, för att vi har ju anpassat oss och mött andra kompromisser i relationen och gjort möjligheter för att vår partner ska få göra andra saker och liknande. Ja, men då är det en teorin att vi är suckers. Liksom. Ja, exakt. Så jag menar, allt beror ju på. Det är det som gör mitt jobb, och ditt med säkert så spännande. Att så här, allt beror på. Och folk brukar bli jätteirriterade på mig när jag svarar på sådana frågor i media också. Så här, ja, men det beror ju på hur vi tänker att det ska vara. Ja, men ge mig bara ett jävla svar. Ja, men svaret är, det finns jättemånga svar. Vilket vill du ha? Vill du att jag bekräftar din rädsla, eller vill du att jag utmanar den? Och mitt jobb är ju mer att utmana den. Men är det så att, apropå liksom skilsmässa, att folk skiljer sig eller bryter en relation för lätt idag? Min erfarenhet är att de gör det för olätt. Säger man så? Nej, men att delvis att delvis att man söker terapi för sent. Inte för sent, men senare nödvändigt. Att vissa liksom destruktiva mönster har etablerats och lite blivit cementerat. Alltså att det är svårt att komma ur det här jobbiga mönstret. Det är inte omöjligt, men det kommer vara svårare. Och då måste man liksom vilja komma ur det. För vissa vill ju inte på en gång, för att man, jag är så jävla förbannad. Okej, men har du en vilja att vilja något annat? Alltså steget innan. Och i svaret ja där, ja men då kan man ju jobba med någonting, då finns det en motivation. Men i svaret nej, jag vill vara i det här. Ja, men då kanske vi ska prata om hur ska ni kunna vara i det och kanske avsluta relationen eller omformulera den eller hitta andra alternativ. Mitt mål som parterapeut är aldrig att till varje pris hålla paret ihop. Nej. Det vore fruktansvärt elakt. För man kan ju misstänka också att i din relation så har det ju varit så här nära vid ett antal tillfällen. Ja, gud ja. Absolut. Och det har jag och min man liksom bestämt oss för, att när jag får den frågan, min man är ju inte medial på samma sätt, att jag får den frågan så säger jag liksom sanningen utan att gå in på detalj, men att så här, ja men det vore väl konstigt om vi inte hade det. För då tänker jag mig i alla fall att man undviker någonting. Om allt har varit liksom guld och gröna skogar, regnbågar, chokladglass hela tiden. Vad är det man undviker? Och det är lite där, om man ska dra en parallell också till näringslivet. Där märker man ju också med vissa kunder, vissa kundkontakter, att det är det här, nej men vänta, det var inte guld och gröna skogar just idag. Nej. Så att vi vill inte jobba med dig, till exempel. Och vissa andra relationer som kanske har eventuellt en lite mer, det beror på hur man ser på det, mogen hjärna, förstår att ja, men ibland sker det missförstånd och ibland behöver man diskutera saker, ibland behöver man reda ut saker och ibland behöver man på ett vuxet sätt i så fall komma fram till, ja men vi går hit eller vi går dit eller vi gör så där. Yes. Och det är lite samma liksom... Ja, men det är ju samma psykologi bakom det hela. Alltså det är ju inte som man ibland liknar liksom tvåsamheten som ett företag. Alltså jag skämtar ju om att säga, ja, men familjen AB måste rulla. Just det. Men det är ju så, alltså är man fler så är det ju lite av en organisation. Sen är det ju inte samma syfte. Där är kanske valutan då, jag vet inte. Lycka, gemenskap, njutning. Men det blir ju apropå liksom längre relationer som du och jag representerar på något sätt då ju. Liksom, hur får man det att flyga? Jag vet inte, hur många barn har du? Ett barn. Ja, man pratar för 2. Ja, okay. Och jag har ju liksom 3 barn. Och sen så har jag liksom ett team som jag ansvarar för och vi har massa olika saker och så vidare. Men om vi tittar på det privata plan, liksom hur med familjen AB, när det är mycket logistik, det är mycket i småbarnsåren till exempel, många som lyssnar kanske kan relatera, det ska skjutsas till hockey och tennis och sådär. Alltså apropå lusten, hur behåller man den och hur liksom vårdar man relationen på ett smart sätt? Jo, men det är förstås ingen lösning som gäller alla, men min generella erfarenhet både privat och i jobbet är ju att om man prioriterar det
så går det. Alltså om vi pratar om lust och kåthet då, till sex exempelvis, ja men då är det väldigt många som jag möter som väntar på att det ska bara hända. Alltså att man ska gå omkring och bara ping, och nu är jag man kåt. ska få feeling liksom. Och det kommer inte gå. Alltså om man går och väntar på det, då kommer du få vänta länge. Utan precis som jag brukar använda en halvlöjlig liknelse, men det är ju, sexuell lust är som styrketräning. Man måste liksom börja någonstans och jobba upp det. Och tränar man regelbundet då, om vi tar gymmet, då blir man ju starkare. Och sexlust är exakt samma. Men om man liksom fortsätter att ha sex eller vara sexuella med varandra, så kommer det också öka sannolikheten att ni fortsätter. Det finns ju en kritik för det här tipset som vi sexologer ibland ger, att schemalägga sex. För att det inte blir tråkigt, eller för att det känns inte så spontant. Det är det ju inte, för det planeras ju. Men att det är ändå liksom en poäng med det. Det är just för att upprätthålla någonting. Precis som muskler, de måste upprätthållas och tränas på för att de ska fortsätta vara starka eller bli starkare. Sexlusten är exakt samma sak. Och det som jag har inte mött någon som planerar inför en fest och tänker att den här festen kommer bara att hända. Och så kommer det liksom bli maximal njutning när man inte planerar festen. Men sex ska bara hända. Det är ju jätteknäppt. Men hur tar man, om man sitter i en sån situation, hur tar man första steget? För att det är ju inte lätt kanske. Nej, det är det inte. Delvis är det väl första steget att säga det här är inte lätt, men är vi villiga att jobba fört. Och säger båda ja, så kan man ju kanske, man behöver inte nödvändigtvis första schemaläggningen liksom tänka att nu ska vi penetrera varandra, utan så här, nu kanske det är men första men bokar av då i Google-kalendern en återkommande varje torsdag klockan. Det kan man absolut göra. Det är ett sätt. Och så kanske man ansvarar för, jag vet inte, varannan vecka att ta initiativet och boka in det. Och att man då kan skriva alltså, men på onsdag, varför dag idag? Det är onsdag, klockan 20:30, då ska vi hångla mot kylen i 30 sekunder. Just det. Alltså att, eller det kanske också blir för intimt om man har också tappat eller bortprioriterat det. Ja, för det blir ju svårare och svårare när man har varit i en sån svacka. Verkligen, och kyssa någon är ju väldigt intimt också. Men då kanske det är att vi ska hålla handen när vi kollar på Netflix. Eller annan streamingtjänst. Det kan vara att vi liksom börjar klappa på varandra. Den som lagar mat blir klappad på. Över liksom, med händerna på nakna överarmar till exempel. När den andra står och steker köttbullar. Alltså att så här, börja göra intimitetsbeteenden. Fråga kanske en extra följdfråga när man frågar hur har din dag varit? Jo, men den har varit bra. Vad var det som var extra bra? Alltså att liksom, det är ju också intimitet att prata. Det behöver ju liksom inte vara slemhinnekontakt som är intimitet. Utan intimitet är ju också ett intresse och nyfikenhet att ställa frågor. Det är väl det så kallade förspelet lite grann du är inne på? Eller? Ja, det tycker jag. Alltså att man sätter sig i en sån kontext att det skulle kunna föras vidare till nästa steg, men det behöver inte gå dit. Liksom. Men att se varandra. Och i familjen AB, och har man 3 barn så är ju det förstås, men det är ganska mycket. Hur gamla är dina barn? 7, 11 och 13. Ja, det är ju liksom åldrar där det händer jävligt mycket i deras också individuella utveckling, och mycket kompisar tänker jag ränner hemma hos er och de försvinner till dina kompisar. Det är liksom mycket att ha koll på, och då är det jätteviktigt att liksom se tjusningen i lilla, att inte tänka att nu ska vi liksom ha ett maratonknull på 3 timmar, för det hinner man inte. Det låter ju kul i och för sig. Det kan det absolut vara, men alltså det finns inte den tiden, men då kanske man ska tänka, ja men då tar vi ska jag bara hitta på något sådär rakt i huvudet. Ja, men då kanske vi tar det där hånglet då, om ni är i det läget att ni kan göra det. Eller när alla ungar till slut äntligen sover och så är man liksom lite trött och sliten. Men om de aldrig sover då, vad gör man då? Ja, men då är det just ännu viktigare då att se tjusningen i det lilla. Att så här, jo men när då tvättmaskinen är igångsatt så kanske man viftar in sin partner och säger, kan vi bara kramas i 1 minut? Bara stå där och hålla om varandra. Det är också jätteintimt och jättetankande. Ja, men det är ju det, apropå liksom sex och den intima relationen också. Alltså sex är ju en komponent, men sen är det ju så att säga alltså, närheten, intimiteten och känna den här connectionen i sig. Det är ju det ibland som man kanske misstolkar för. Verkligen så. Att man är, alltså många som jag har mött som säger vi har för lite sex, och när jag väl då penetrerar den frågan så visar det sig att det är inte själva liksom utlösningen eller orgasmen de är ute efter, utan det är närheten. Det är den de längtar efter, att liksom få vara med varandra nära. Nu är penetration och omslutning i och för sig väldigt, väldigt nära. Men det är inte det som nödvändigtvis är det folk söker och längtar efter, utan det är liksom den här avsatta tiden där vi bara är med varandra. Och visst kan det vara liksom hud mot hudkontakt som många tycker om, och det är vi också biologiskt liksom programmerade i att vara i. Men att det är många som söker tid och
vad heter det? Fokus. Men det är lite grann apropå, det är många som jobbar digitalt. Yes. Som jag berättade innan, vårt team jobbar liksom merparten digitalt. Yep. Man sitter kanske hemma. Just det här med dels digitala relationer. Men också så att säga att komma in i ett kreativt flow exempelvis när du inte har den här high-fiven och ryggdunken och liksom bomp. Yep. Liksom, du är inte i det modet. Nej. Ibland måste man ju bara som entreprenör eller som anställd eller som ansvarig för ett visst, liksom det här ska göras. Ta på sig själv och komma in i det modet för att, precis så. Och när man väl är i det modet, ja men då brukar det ju bli lite kul. Och också lättare att gå tillbaka till. Ja. Nej men det är exakt samma psykologi. För att alltså det är som alla liksom, som entreprenör eller företag eller liksom, du är själv entreprenör. Det är så här, det här behöver vi uppnå, det här behöver vi göra. Man kan inte bara sitta och vänta på att man får flow, utan det är så här, fan det är väl bara att börja traggla, men så tragglar man och till slut så blir det kul. Precis, och det är samma sak att skriva böcker. Att vissa menar så här, man måste vänta på att liksom inspirationen kommer till en. Nej, men det har man inte tid med. Alltså jag kan inte sitta och vänta på, vad jag ska skriva om nu? Ja, jag får sitta här och dricka mitt kaffe och vänta. Nej, men jag kan inte vänta. Jag måste ju producera text. Ja, men timeblocka måste man göra. Ja. Och så får jag liksom schemalägga min inspirationstid. För det hade ju, alltså jag läste en ganska spännande liknelse. Att så här, det är ju inte som att läkare väntar på inspiration för att liksom hjälpa människor medicinskt på jobbet. Så här, nej, men jag har ingen inspiration till att heala den här människan. Heala, det är något helt annat. Att liksom ge den här injektionen nu. Jag väntar på att jag får inspiration. Nej, de gör det. Och det måste vi också göra. Och det är samma sak med intimitet och sexualitet. Vill ni få till en förändring, ja men då måste ni se till att den kommer. För ni kommer få vänta skitlänge. Jag tror framgångsrika författare är ju duktigt på det där också. Yep. Om det var på Alex och Sigges podd för massa år sedan som de berättade om Jan Guillous rutin där. Att han har blockat 2 timmar varje dag på förmiddagen som han skriver och sen så går han ner och käkar lunch och sen är det klart. Så, men bara att han är konsekvent i det också. Ja, har man de ekonomiska möjligheterna att bara jobba 2 timmar per dag så är det ju skitlyxigt. Men jag tänker oavsett liksom hur långt han blir, hur han kommer. Eller så här, ibland så blir det bara 5 rader, ibland blir det 5 sidor. Liksom. Det är så här, men det är ändå liksom schemalagt att det ska ske. Liksom. Ja, jag gillar ju idén om att liksom kunna planera saker och ting. Och har man då en partner och 3 barn så är planering ännu mer viktig. 1 barn med kan jag ju meddela. Och utan barn också. Alltså jag menar, då är det ju andra saker som tar tid. Så jag menar, planering och prioritet. Det är liksom nyckeln. Ja, och det är det jag tänker på. Jag pratar mycket med entreprenörer och liksom så här, väldigt så här, människor som springer snabbt. Som Per Holknekt här för några veckor sedan också exempelvis. Nu har ju han gått igenom ett antal relationer och så. Men det är ju framförallt i startups och man tar in kapital, man blir livegen. Det är många sådana stories som resulterar i skilsmässor också, för att det finns inte fokustid på relationen. Precis så. Man ska ju liksom inte bli uppslukad av något. Som jag sa tidigare, allt av livets goda kan ju också bli för mycket. Att liksom, som man ofta är, som du och jag i våra professioner, så är det ju lätt att man liksom gärna tycker om att prestera exempelvis. Men då, om det tar över allt. Jag hade en sån period när jag precis startade mitt företag där jag liksom gick med hull och hår in, där jag liksom lite glömde bort min partner. Som Johan fick säga till mig, för jag blev lite fartblind liksom. Och då behöver man ändra prioritet. Vad är det som är viktigast för mig just nu? Och för mig kommer jobbet inte vara det viktigaste. Och framförallt inte när jag har barn. Och då, eller när, kommer jag ha barn för jämt nu, men att det gäller att hitta den här gyllene balansen. Och den kan vara klurig att hitta, framförallt när det går bra. Ja, och den här balansen, det är också så att säga, vad betyder balans i olika delar av livet? 100%. För är du liksom mellan 20 och 30, då kanske det är, precis, du då måste lättare foka på karriären kanske. Eller så. Men min son är 11 nu. Han vill ju inte spendera varenda vaken minut med mig längre. Så jag menar, då har jag en möjlighet att göra annat. Men jag måste vara beredd på att det inte alltid blir som man önskar. För vips så händer det någonting i hans liv som gör att jag måste dit. Och det där tycker jag är superintressant, just med så här, hur mycket tid ska man ge i en relation? För att det är så här, man kan ju inte vara puttinuttig och bara komma där och vara klingig och hålla på. Och så här. Det är samma sak som när man jobbar i ett företag eller ett team. Det är så här, du vill ju vårda relationen, men du vill inte vara den som kommer och stör hela tiden heller. Utan det är så här, du måste hitta balansen att jag finns tillgänglig som i en barn, alltså i en föräldrarelation med sitt barn också. Mina äldre barn, det är också så här, ja men hej, och så springer de iväg så ser och gör nej, exakt. Medan det yngre är lite mer, så att säga, man behöver lite närhet. Ja, men det hör ju till. Så vart vill jag komma med det här? Ja, men det jag tolkar dig som, det är att så här, vissa relationer, alltså alla relationer behöver olika saker. För barn, när man är vårdnadshavare, så måste man ju liksom vara beredd på att så här,
tack och adjö på allt annat ifall det händer någonting. Just det. Men då är det ju stand-by-koefficienten på något precis sätt. Så. Men i en partnerrelation, där behöver det finnas en flexibilitet. Att säga, jag kan ju inte, om min partner nu ringer och säger att nu vill jag prata med dig. Ja, men vet du, jag jobbar för att vi ska få familjen AB att rulla på. Men det är så här att om han skulle ha ramlat på cykeln och ringer för ambulansen, ja men då måste jag ju svara för att då vill jag ju åka till honom. Så det menar, och hade någon, nu har ju inte jag kollegor där som jag är ensam i mitt företag. Men om jag skulle ha det och en anställd ringer till mig och säger du, det här Excel-arket förstår inte jag. Ja, men du får vänta nu för nu håller jag ju på att spela in här. Att så här, alla relationer behöver olika saker. Och olika tider. Igen, det här plastiska och föränderliga. För min son kommer ju behöva mig mindre och mindre. Sen kanske det händer någonting, och det är ju föräldrarnas ansvar. Alltså vårt jobb som föräldrar är ju också, jag läste någon forskare som sa att föräldraskap är en enda lång resa till att bli lämnad. Och det låter ju jättesorgligt, men det är också något fint i det, att vi hjälper ju våra barn att lämna oss. Ja, och det är ju liksom själva på något sätt, alltså har man lyckats förmedla de värderingarna och skapa den tryggheten och ge den kärleken så att man har en trygg individ. Precis så. Som sen kan gå vidare ut i världen och fatta sina egna beslut baserat på sin lust exempelvis då, på ett vettigt sätt. Jag menar, då har det ju lyckats. Ja. Sen vilka verktyg det är, ja men som vi varit inne på tidigare i samtal också, det är så här, man får ju trauma av vad som helst ändå. 100%. Alltså, du kommer, oavsett om du är en perfekt förälder så kommer ju barnet minnas. Det där när du skrek, det kommer jag bära med mig resten av livet. Ja, det är bara och så, det är vad det är. Alltså, jag menar, många av oss som får barn tänker också att jag ska aldrig bli som min mamma eller min pappa eller någon annan, och så sitter man och blir som den andra. Och jag menar, du säger ju helt rätt. Alltså ytterligare en forskare i terapi och föräldraskap. Ett begrepp som jag verkligen har tagit med mig i mitt föräldraskap, i alla fall försöker, det är att man ska vara bra nog. Alltså vi behöver inte vara A-föräldrar. Det mår barn till och med inte så bra av. Där de inte ser att vi aldrig gör fel. Att de inte ser att vi blir stressade, eller de ser att vi aldrig bråkar som vårdnadshavare tillsammans, eller att man tappar det lite grann. Att man säger, men vad fan, ta på den där jävla overallen då. De mår över tid bra av att se att vi också är människor. Så jag tycker bra nog är så jävla bra. Att så här, halvfabrikat, superbra middag ibland. Vi behöver inte stå där och göra puréer till våra spädbarn liksom, hela tiden, utan vi kan också köpa en sån här klämmis, och vi är fortfarande bra nog. Att så här, vara lite snälla mot oss alltså. Men vad tycker du om den då? För det är ju apropå så här, barnuppfostran exempelvis, så är det ju många som går inför tesen fullt ut att mamma och pappa ska vara linjerade exakt i beslut. Yes, omöjligt. Ja, och jag kan ju säga att jag kanske inte är en förespråkare, men i vår relation hemma så är det ju inte så. Nej, men det har man ju också sett i forskning då. Nu kommer forskningstönten ur mig. Att så här, har ett barn fler föräldrar så mår de också bra av att se att man inte tycker, tänker och känner samma. Alltså att man får se alternativ. Om man tänker igen på samma sak med de här matchade träningsoverallerna. Om man tänker att man ska vara exakt samma, då får barn liksom inte se alternativ hur man kan tänka, tycka och känna och göra. Utan att så här, få se att man tycker olika. Se att man lagar mat på olika sätt. Ser att man tycker olika saker när man kollar på tv. Tycker att tv-program är olika bra. Har inte totalt radikalt olika läggningsrutiner kanske. Men ändå så här, vi lägger barnet på olika sätt. Att den liksom får se att det går att göra saker på olika vis. Och det är en gåva. Jag tror just liksom för den personliga utvecklingen och lära sig det här kritiskt tänkande och tänka själv. Men vänta, mamma sa så, pappa sa så. Eller i en businessrelation, den här personen sa det och det, den personen. Alltså, det här funkar i det projektet men inte i det. Sen är det klart så här, sen kommer ju barn också spela ut föräldrar mot varandra. Alltså det men 100%. Att så här, pappa sa att jag skulle få en glass efter maten. Nej, men det tror jag inte. Jo! Och sen visar det sig att det är bara ett påhitt. Och den är klassiker. Det är så här, men ska vi gå och fråga mamma? Så, nej, men det behöver vi inte göra. Precis. Och det är rätt. Det betyder inte att barnet är liksom ett rövhål. Utan det betyder att barnet gör precis det den ska. Den ska försöka spela ut. För den testar ju gränser. Och det kan ju rätta gallfeber på oss som är föräldrar. Men den gör precis det den ska. Det är också en superviktig grej i liksom identitetsutvecklingen. Att tänja på gränserna. Sen kan man göra det på bra, alltså typ att knarka och begå brott, inte jättebra. Att ljuga om en glass, jättebra. Men jag tycker just det här att lära barnet i en sån situation då, med just det här med argumentationsteknik. Så att kommer barnet till mig och säger så här, jag vill ha det här och jag tycker nej. Så här, men sälj in det då.
Alltså så här, pitcha till mig. Ja, så skulle man kunna göra. Just för att istället för bara, jag vill ha det därför att. Ja. Så här, men argumentera för din sak så får vi se om du kan övertyga mig. Och ibland så kommer det ju fram argument som säger, ja men det makes sense, ja men absolut, gör det. Men tänker du då att så här, för att jag vill ha det? Att gå på lusten? Nej, men nu kommer jag inte ihåg ett exempel, men det hände häromdagen. Ja, men jag tänker att absolut argumentera kan vara ett, eller debattera eller övertala. Det är ju ett sätt. Det har jag också gjort stundtals. Det förstår att du också säger. Det beror ju på vad det handlar om. Men också liksom så här, men jag längtar efter det, eller jag tycker att det är så mysigt. Alltså att det är också ett argument som jag tänker är rimligt. Ja. Jag tänker att det är det du också syftar på. Nej, men för då hjälper man ju också barnet eller personen eller vem som helst att sätta ord på de facto vad är det du är ute efter och varför och hur kan hjälpa dig. Vad är din lust? Exakt. Du måste springa iväg. Det var supertrevligt att snacka med dig, Kalle. Ja, ömsesidigt. Jag såg på klockan nu att vi har pratat väldigt mycket längre, vilket tyder också på ett lustgivande samtal. Ja, så tusen tack att jag fick komma hit. Tack för att du kom. Men jag tänkte, har vi några avslutande visdomsord som vi kan ge lyssnaren som har orkat lyssna hela vägen in i mål? Ja. Tips kring vad? Jag antar relationer då. Antar relationer. Jag tänker att ha fler relationer om du kan. Det betyder inte att man ska ha 380 kompisar, det kan man få ha. Men har man mer än en relation så ökar sannolikheten att man liksom får sina relationella behov tillgodosedda. En person kan inte tillfredsställa allt. Jag tänker att öva på att samtala. Även om det tar emot ifall man inte är van, så finns det så otroligt mycket hälsa att hämta via samtalet. Och att våga vara ärlig i dem. Men då också slutligen upprepa det, att vårda relationen till sig själv. Det får vi inte glömma bort. Och framförallt inte om man är en del av familjen AB. Att också tänka, men vad behöver jag som individ? Och det kan vara stort som smått. Så då kan vi sammanfatta det som timeblocka tid för befintlig relation. Yes. Timeblocka tid för din egen relation, för din egen tid. Yes. Och ring en vän och boka en lunch. Perfekt. Tack, Kalle. Tack själv. Step into the lounge, let your worries fade away. Lo-fi melodies guide you through the day. A rhythmic escape among the coffee and the books. Welcome to Robert's podcast. Come take a look. A space for conversations